Hej hej och välkomna tillbaka till PA Burkelunga som vi håller på med den här strandspelen. Och vi ska visa idag lite vad vi har gjort sen sist vi sågs. Vi kan börja här framme, har vi satt lite lampor här framme i grillen typ som double burners. Och sen för att det ska bli lite fin effekt har vi även satt här uppe blixtljus och vita lampor så det kommer lysa ner i grillen och även här nere i grillen har vi gjort samma sak som kommer lysa uppåt. Så förhoppningsvis när det är mörkt och så kommer det bli en häftig effekt på det. Och så har vi monterat en båge här nere från Lightfix. Det var tydligen den första bågen som de har monterat på en sån här bil så vi fick vara med och hjälpa dem att montera den så att den passar så som vi vill ha den. Och så har vi bytt ut alla lamporna med till svarta. Då kan ju Kenny berätta vidare. Vi har monterat ett gångbord och monterat backlampor där. Vi har monterat klubbor på skärmar här bak och baklampor. Och samma lampa som vi har där framme har vi monterat här under till som nummerskyddsbelysning. Även på sidan har vi bytt ut lamporna till svarta i rören. Ja, och sen har vi ju kopplat lite sladdar här i de här dosorna här. Ja, det blir ju ganska mycket. Har vi satt lite relä här till tredje krets. Så inte det ska störa i bilens egna system. Så där är en dosa till höger och en till vänster. Samt blixtljusrelä och så all, ja, baklamporna kan blixtra och lite så. Ja, sen har vi ju satt torpedlampor på taket. Ja, 5 stycken. För det ska matcha sen med solskyddet och ja, lite i fronten och sådär. Ja, och sen gångbordet här kan man ju fälla upp på båda sidorna. Man ska tanka blå på denna sidan, på andra sidan diesel då. Så kan man fälla ner det sen igen så att det är ju snyggt och pöjligt. Ju. Ja, och sen kan du väl visa i hytten här vad du har hittat på det här. Till alla funktioner, rätt mycket kabel och mycket kom ihåglappar. Det blir ett helt gäng med kablar att få rätt på. Den blir driva ner innertak, får dra upp sladdar på taket och luftslang som Victor sa innan. Det lampor bakom hytten. Och där har vi också satt en dosa till, ja, till extra ljus och allt sånt här så att det är lätt att komma till om det blir ändringar. Och sen har vi ju satt en sån här controller kanske den heter eller någonting. Här kan styra det då med fjärrkontroll. Ja. Jag ska visa hur det fungerar kanske. Nu har vi en fjärrkontroll här. Än så länge bara kom ihåg lapp så vi vet vad vi har. Men med denna kontrollen så kan vi tända och släcka glisen. Vi kan även skifta färg. Så det är orange och nu lyser det vitt. Nu kan vi ändra. Vi kan köra blixtljus via kontrollen. Vi kan även då köra arbetsbelysning via kontrollen. Då kan vi tända och släcka det här. Och då glisen. Vi kan även, när vi startat blixten så kan vi även ändra blixtljusmönster via kontrollen. Och senare ska vi även kunna sköta extra ljusna med. Sen har vi fått tillbaka skärmar och sånt som vi har monterat med från lackering. Och vi ska ju fortsätta sen att montera insteg och sånt också som har varit och målats. Och blivit då blank svart just så. Det som kommer skall. Och dra in lite ström från taket då, så vi kan få igång extra ljus och samma här lamporna runt hytten här ska kunna lysa också. Vi kommer montera allt instegen och det här med lampor eller plastdelar där. Bilen kommer att åka på strypning ju. Ja, det kommer den göra ju. Nej, annars är det väl att koppla ihop det sista och få allting att fungera. Vi har även monterat en batteriladdare så man kan stå med ljuset på nu på mässa och så ju. Så det kommer vara lätt att bara kunna plugga i med ljuset tänt och så. Då får vi tacka för oss denna gången och så får återse det.